Tror du väl kan du skulle komma under oss? Vad är det ni vill? Det du ska få se. Wow. Kort. 10-20. Oh, Hanna. Säg mig, vad vill ni? Först, vi ska bli av med din kärring. Det inne i 18 månader för att du vittnade mot oss hela tiden. Hej, hej. Är det bra så? Det är bra också. Fyll dig ganska snabbt! Fort! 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 Vända på! Vända på! Nu ska vi betala 20 000 kronor för varje månad. Och det blir 360 000 kronor. Det är en stor summa. Helt enkelt. Ni äger ett hus. Thank you.
Varsågod. Nu får du gå hem och fixa pengarna innan några dagar. Hanna, är du hemma, Hanna? Hanna? Du? Var har du varit? Förlåt, älskling. Allt blev så fel. Vem fan har du träffat? De där idioterna jag vittnade mot kidnappade mig. Aj. Vad är det som har hänt? Älskling, jag kan inte berätta allting nu. Vi måste härifrån. Är det här på allvar? Ja, skynda dig. Vi måste härifrån med en gång. Vi måste ringa polisen också. Shit! Fuck! Kör bak! Kör fort! Ja... De pressar mig med pengar. De körde härifrån med en vit Audi. Med regnummer PZK 125. Men vad fan? Du får inte lämna mig. Hallå. Han är skadad men han lever. Ni måste komma hit nu med en gång. Ni måste vara här snart. Jag lämnar dig aldrig. Håll er lugna. Ambulans och polis är på väg.